Jag råkar spana nu. Ja, mamma ska komma och hjälpa dig. Jag är här uppe nu. Är du där uppe nu? Ja. Då tar mamma och väntar. Nu åker han. Kom han. Lums. Det var roligt. Det var sånt. Tar du sånt? Ja, det tar sånt. Har vi varit och badat i bubblorna också? Ja. Mm. Det var inga bubblor. Nej, inte när jag åkte dit först, men de startade i bubblorna åt oss. Den var borta. De satte på bubblorna åt oss. Ja, den har fast. Och fast var man. Ja. Ja. Hej Vilma. Vilma. Hej Vilma. Hej.